du. Simon, det fan härligt när klottan nu man kan sitta och dricka öl då. Gubbarna man lejer gör jobbet, va? Men jag har inte öl. Nej, du har ju drickare, men jag har ju en Norrlands guld, jag vet. Fy fan, det är inte dumt. Kom hit och få en öl för fan. Tjena Rutling! Tjenare! Ska du ha en öl? Ja. Fan, inte kan vi bara jobba och jobba, det måste ju ta en lugnt då. Du har inte fattat det här. Flytta på den här pojk så fan. Får Janne sitta här. Så, det var tryck på den där jäveln. Kolla om jag drog åt handbromsen.